kan göra andra grejer. Så att vi får se en grupp på vad vi tycker och gör som vi inte har i Sverige. Vi ska ta det i EU. Fucking nazisvin! Era mamma och pappa är syskon! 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 Och det är svarta som jag ser på de här fina som vi har just nu. Vi såg det komma för länge sedan. Det är bara så stolttaker som det är från Lirén som inte ser rätt komma. Vi såg det här komma för länge sedan för vi kommer att gå hem. Det fanns ju. Ja, hallå. Ja, jag bara ska spela klart videon. Han pratade om vaccinpass och sånt, men jag lyssnade inte så noga. De pratade om vaccinpass och sånt, men jag lyssnade inte så noga. Ja. Ett askat och på kärnkraft för att se till att det blir dyrt. Dessutom är det grönt.